Expressen kunde igår avslöja Pressbyråägarnas tuffa villkor. och låga vinster. Men den norska ägarfamiljen Reitan gör hundratals miljoner kronor i vinst. På tre år har de tagit ut 727 miljoner kronor i aktieutdelningar. Från sitt svenska företag. Det motsvarar över 660 000 kronor varje dag. Nu dömer Sveriges franchisetagares vd Robert Dimlish ut ägarfamiljens affärsmetoder. Speciellt kritisk är han till deras avtal. Det är bland de sämre avtalen som finns och är verksamma i Sverige. Expressens granskning visar att 88 Pressbyråbutiker i centrala Stockholm, Göteborg och i Malmö endast gjorde en sammanlagd vinst på 10,9 miljoner kronor för 2014. Och 10 procent av butikerna är dessutom konkursmässiga. Samtidigt lever familjen Reitan lyxliv med privatbostäder för hundratals miljoner kronor. Sveriges franchisetagare organiserar över 80 olika franchiseföretag och vd Robert Dimlish är kritisk till Rejtans affärsupplägg. Raytan har alldeles för höga avgifter. Och att och De avgifterna är anpassade efter de affärslägen och att Man tar ut maximala avgifter vad de affärslägena tål. De fallen vi ser, som alltså räknar baklänges... Man säger vad kan den här enheten producera för omsättning. Hur mycket kan vi mäkta med och ta i avgift innan vi har nått en viss gräns? Det vill säga den Gränsen att kunna faktiskt ha ett kring det här. Och Har då Rejta misskalkulerat eller att franchisetagarna inte levererar den mån de kan ja, då, då fungerar ju inte det. Då hamnar man ju back direkt. Dimlish att Reitans avtal med franchisetagarna är mycket svåra och besvärliga att förstå. Jag har inte träffat en enda franchisetagare inom Reitan som fullt ut har förstått det För det kan man ju också sanningen säga, det gör inte även vi som arbetar med avtal dagligdags för att avtalet är motstridigt. Expressen har tagit del av ett avtal som Reitan skrivit med en före detta butiksägare. Avtalet är på 100 sidor juridisk text inklusive handböcker och försätter enligt Dimblich butiksägarna i stort beroende till familjen Reitan. Avtalet visar bland annat att alla butiksägare måste gå i personlig borgen till Reitan med 500 000 kronor. Eventuella ersättningar från leverantörer tillfaller alltid Reitan och det bestämmer helt och hållet vad de ska göra med pengarna. Butiksägarna får anpassa sig efter Reitans prissättning på varorna och i flera fall enligt Dimlish måste också butiksägarna få godkänt av Reitan om de vill höja sina löner. Och att då börja processa mot familjen Reitan kan bli en dyrbar historia. En skiljedom kostar någonstans mellan 300 000 och en miljon. Och det betyder att ska man få en tvist löst som man inte kan lösa i en förhandling eller i då så måste man alltså få upp i storleksordningen minst 300 000 upp till en miljon kronor. När man hamnar i en tvist beror det nästan alltid på grund av ekonomi. Och det betyder också att ekonomin är körd i botten och att man kanske till och med är skuldsatt. Och det betyder att man har ingen praktisk möjlighet att få fram de här pengarna. och Det i sin tur betyder att i slutändan är man rättslös. Expressen har sökt Reitans ägare och person som hänvisar till det svenska bolaget Reitan Convenience AB. Och det svenska bolaget vill bara ha frågor på mejl. Så här svarar Reitans VD i Sverige, Magnus Carlsson. Han säger bland annat. Vår uppfattning är att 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 vi har bra och rättvisa avtal som syftar till till skapa rätt förutsättningar till att driva lönsamma butiker. Vår uppfattning Om någon kom till dig och sa att man vill öppna en Pressbyråbutik vad skulle du säga då? Ja, mitt generella råd hade varit att man skulle vara väldigt försiktig. och Min ryggmärgsreflex hade varit att avråda den personen. Det är för komplexa avtal, det är för stora risker. Så min ryggmärgsreflex hade varit att avråda den personen.